Jag hade tjóvarí-ætlanin borde färg att uppdatera navn och samlöka. Jag öllum för navn. Alltså han kan gott öjta tjóvveldi, akkurat som man säger, men bröjta eddi till ett v. Tjóvveldi. Och veldi skal alltså hava tann tøytlingen att det einareisveldi. Tar diktatorer och tar tjóvar. Alltså ärliga vinnlösmän som sitter inne vid 4-5 miljoner och satsa allt som där öja för att köpa sindur och sätta också till verk. Så har där arbetat vid höj och haft löjve och allt i våa och i 20 år och tar det var vunnit sig 50 miljoner till 100-200 miljoner och ett landa och här var kanske 200-300 folk i arbetet så här. Men det här måste släppa. Det ska avhördast och alla vinningen ska parstå i landskassan. Det kallas einareisveldi och det kallas tjóvveldi. Til tjóvar. Høgni heiti allt, det tjóvar. Tjóvar. Du är motföringen. Du dreper. Du dreper fiskevinnene og vinnløy i fargen. Nu är det långt för att sälja. Det visste allt folket att det kommer jakken chatukon. Det kunde inte lätta det vara att det köra väl. Ta skulle det lätta det vara. Det kunde det inte. Hvis det är några vinnlösa män som har miljoner som motar när jag också brötast det är bara för att tycka vinningsskilt. Det är för landskassan och det är för kontorshavn. Men backar för oss för att det inte gjort vi. Till regeln han säger bara att vi kunde alltid flytta allt lokala virksomhet. Tar så stora. Tar kunde flytta allt till Øskvær, norra eller Angrerstan och annat land. Så har vi lojt om det kunna så kontorshavn. Det må jag säga. Tyckara tjóvar och drumpar. Einareisveldisflokkurin. Ett annat uppskott är vaharraveldisflokkurin. Så tycker ni välja mitt det. Men stitt kan det gott öjta tjóvarí-ætlanin, men eftir skal brøtast til v. Og vi vet hvað veldi merkir til harraisveldi og einareisveldi. Og i öllum fyrir vita vi hvað veldi merkir. Veldi makt. Og det akkurat det brukar makt. Og til det tjóvar. Det brukar makt til at avpressa og stjæla og rena og drepa. Allt fralst og frukt vinneløy i fargen. Fiskevinnarna och allt det här. Inte för fria vara som det är. Korda väl så ska allt renast och barberast. Och allt ska fraktas till kontorshavn. Till det drumpar, till det tjóvar. Vänd om till kloddar.